Oj, det var många som säger ett och många som säger... Nej, nej, inte brottsidan! Jack, Mattias! She liked the way to Fy fan. Nej! Åh fy fan. Fy fan! Ja, ah, det är sån där poängjaktgrej. Jaha. Ah, då sommar. You want a girl with boobs? I got you. You want a girl with ass? Jag är bannad. Oh my god, jag är bannad. Alltså nej. Vad är det där? Jag kommer börja skratta mitt i. Men jag skulle inte stänga av musiken först. Jag har gjort det! Okej, nu kommer det snart. Jag ska säga ubu. Nej! Det är så här, det är forbidden method. Den där var ju bra för missaren. Ja, snacka lite med en, gör något på streamen. Raida figgen som inte startar streamen. Snacka lite med en. Den där skulle vara på toppen. Raida figgen som inte är live. Den där var ju bra. Får inte ladda ner. Raida figgen som inte är live. Jag har alltid varit en tävlingsmänniska. Men det slog mig ändå att det handlar inte om att vinna. Mitt mål med den här träningen, det är bara att vinna för mig själv. Inte kolla på andra, hur de gymmar och hur stora de är. För mig handlar det om att jag själv ska bli stor och vinna över mina egna rädslor. Att ens packa upp väskan på gymmet ger mig stress. Jag är inte klar. Att packa upp väskan och ta sig till gymmet, det är svårt. Och jag fattar att det är... Nej. Nej. Visste du att bin hatar hummingfåglar för att de äter också och nektar fast fåglarna behöver äta? Sex. Det pullar ihop folk. Ju djupare man är i, desto bättre känner man sin fru. Och så kan äta när jag vill ha en fika. En fråga ställde jag till den lilla expediten. Nej, jag skulle ta en macka med pastej. Hålla käften, ta en tidning och sätta mig. What the fuck? Vad? Den ena kanske smakar lite mindre än den andra, men det är fortfarande samma skit och det smakar likadant. Alltså, du har inget vatten på nudlarna. Då kommer det ju smaka mer för att det inte blir utspätt. Alltså va? Alltså i Harry, nu blir han goofy bara hoppa runt som en jävla idiot. Men alltså va? Det jag säger är ju fan helt rätt, eller? Blandar du ut någonting med vatten kommer det ju bara smaka kryddvatten. Lägger du på kryddan på nudlarna kommer ju nudlarna nej, smaka. Nej, det gör inte det. Alltså det är men det som... Men driver du eller? Ja, det är gjort det, du tycker på eller? Dogge, jag tack som fan för 16 rosor. Ah, luktar så gott! Jobbigt att ni blev baitad. Synd. Det är så här det känns för mig varje gång som ni baitar mig. Men nu är jag den som är masturbator med... Oh my god. Jag får göra det. Jag har inget val. Jag får logga ut Mattias. Vi har inget annat. Scan QR code. Okej, okay, vi får göra så. Okej. Okay. Du kan dansa på där. 2 och 3. Ah, oh, nej. Kniv! Gold, gold, gold! Åh! Hej, den är inte den tvärdyr nu! Den är väl tvärdyr? Är den inte tvärdyr? What the fuck? Vänta, vad är det här? Är den inte den typ fan flera tusen, eller? Det är ju nice, då slipper man ju så här. Först typ öppna den, alltså nu måste man öppna den så här och kanske, men den kan ju vara öppen hela tiden. Men då slipper man ju så här. Gör så, nu ramlar det ut överallt. Åh, ja. Den läcker visst lite genom det hålet. Ja, oh, här har vi patienten alltså. Tjena på dig, kungen. Åh, oh. Nej! Vad gör du? Jag skulle bara klappa på lite. Nej! Nej, vad gör du?
gå bort. Nej! Fan, det här var inte bra. Sätt tillbaka huvudet, Trippy. Skratta inte åt mig. Säg inte till mig hur jag ska ta hand om min unge. Alltså, jag säger det. Alltså, jag... Nå! Mattias? Jag är inte ens inloggad, så du kan inte säga någonting. Jag är inte ens inloggad. Okej, men det är konstigt att det kommer upp så här. Nej, jag vet inte varför det kommer upp så. Jag vet legit inte. Det där är jävligt. Nej, jag vet inte. Jag vet legit inte. Jag är inte ens inloggad. Jag har inte ens varit inloggad på TikTok på datorn. Nej! You want a girl with boobs? I got you. You want a girl with ass? I also... Hade det varit scam, då hade jag väl ändå, då hade det väl ändå typ stått dig med gillet eller någonting, typ så här, this is a scam eller någonting. Men flytta på dig, din jävla idiot. Gå bort, alltså du är så, du är helt dum i huvudet. Vad gör han? Flytta på dig. Oh my god. Okej, nu kör vi. 1 2 3. Skål. Oh my god. Oh my god. Oh nej. Oh my god. Nej, Mattias. Nej, Mattias. Nej, behöver du spela det? Nej, Mattias, Mattias. Ja, vad är det? Jag vet inte vart jag... Ja, är du allvar nu? Ja. Nej, så är du på riktigt nu? Ja. Jag tyckte legit det var så. Vad tycker du inte det är farligt? Skojar du med mig nu? Jag tyckte inte det var så starkt eller? Skojar du med mig? Jag känner, det är starkt, det är starkt. Alltså, det bränns i munnen, men jag tyckte så... Är du seriös nu? Ja. Va? Det är starkt, men... Oh my god, nu kommer det! What the fuck? Oh my god, oh my god, oh my god. Nej. Det bränner. Nej, jag vet inte bara ska ta vägen. Oh my god, det är bara... Kom upp här. Nej! Jag är dum i huvudet. Jag är så jävla dum! Jag... Alltså, jag är så fucking dum i huvudet. Alltså, jag är på riktigt dum i huvudet, alltså. Ja, alltså, varför, vad gör jag för någonting? Vad gör jag för någonting? Nej, alltså, allvarligt talat, jag kommer aldrig spela det här med. Alltså, vad är det? Om jag sa till dig att inte göra. Thieves. Ja, men alltså, jag är typ på... Jag, legit nu. Det där är fan, alltså. Jag gick legit runt i koppel när jag var liten. Surprise, det här är surprise. Legit sant. Alltid när vi var så här ute vid havet eller någonting, vid kusten typ. Alltså, jag hoppade ner i havet typ 10 gånger på en sommar. Så mina syskon tog och hoppade i efter mig. Så till slut så fick jag gå med koppel i fitness. Alltså, jag, du vet, alltså varför, det som är så sjukt är att säga, jag tycker det är roligt. Men jag är verkligen inte alltså förvånad alls. På födelsedagen, min broder. Tack som fan. Tack för rosen! Oj. Vad är det som låter? Jag tror han drömmer bara. Tyst. Ingen fara. Ta den. Vad ska vi... Vi måste ju sätta in någonting annat då i magen på. Mm. Ja, jag ska kikla han lite. Killi, killi, killi! Boom! Det gör du inte alls, din dumma jävla gubbe! Ah! Det är ingen här! Det är ingen här! Det gör du inte alls! Lägg av! Vad fan? Ah, de gick på den Latte. Vilka idioter. De säger att jag är den dumma i familjen. Det var som fan. Samuel? Samuel. Don't stop me now. I'm having such a good time. I'm having a ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time, just give me a call. Don't stop me now. Don't stop me cause I'm having a good time. I don't wanna stop at all. Jag tror inte pissa på det än. Alltså, grejen är att jag pissar lite, men
Det är bara lite hela tiden, så det märks inte, för det hinner torka hela tiden. Alltså de här twerken är sjuk alltså. Alltså jag fattar inte hur du gör den. Hur fan böjer du ryggen så jag...